Hej mina vänner och välkomna ska ni vara till ett nytt Fortnite-avsnitt här på kanalen. Det var inte igår. Det var faktiskt inte ens i närheten av igår. Det var aslänge sedan. Det har ju kommit en ny säsong som ni säkert vet och har spelat. Måste ni ha gjort, eller hur? Åh, vingarna! Vart? Du vet, varför landar du hos mig? Why you do this? Finns ingenting att hämta här hos mig. Absolut ingenting. Det är så jäkla mycket kister på den här sidan utav... Den här sidan. Kan vi få någonting roligt då? Det här är den nya DMR-en. Den är ganska nice faktiskt. Den är ganska nice. Okej. Okay. Ska vi göra så här då? De här vingarna är också ganska coola. Woo! Hur har ni det gott om folk om? Har ni spelat något Fortnite den här säsongen eller? Vad tycker ni om det? Vad är det där då? Det där är Warforged. Den tar vi. Den tar vi. Ja, så gör vi. Vad tycker ni om Fortnite den här säsongen? Är det nice eller? Jag tycker ändå att det är ganska nice. Sen är ju alla så jäkla bra på det här spelet så att det är ont i min kropp. Men det är ju en annan... Det är en annan historia. Okej. Okay. Det fanns... mer kister någonstans, va? Hur är det inte det? Jo, här. Tackar. Så. Ska vi ta och sticka ner och se om vi kan... hitta någon att bråka lite med, eller? Nej, jag kan inte ändra den mid-fight. What? Eller mid-flight, rättare sagt. Här nere är bossen. Man måste ju framkalla den rackaren. Eller summorna. Kolla vad vackert. Nej, man såg inte. Det var ju... Nej, ej, vad hände där? Det var ju fåglar. Åh. Åh. Mannen, vad gör du? Varför gör du så? Why you do like that? Why you do yourself like that? Okej. Det kändes ju dumt, kan man tycka. Det var någon annan som sköt på mig också, tror jag. Vad tycker ni om den här? Close Quarters Gatekeeper Shotgun. Jag vet inte, jag tycker inte om den. Det är nog bara för att jag är dålig med shotguns överlag, men jag tycker inte om den. Okej, okay, det som är så sjukt nice med... Här har vi en sån. Det som är så sjukt nice med de vingarna är att de kan ju rädda en från fall damage oavsett vart man är. Och nu var det någon som samlade bossen, tror jag. Eller vänta. Där är ju bossen, men vem var det som... Ja, det här är inte bra. Det som inte är bra med det här är att det är så snuskigt hög volym. Landa då. Nej, inte höll på att bråka nu. Åh, jag sa ju att du inte skulle bråka. Sa jag att du inte skulle bråka. Se nu vad som händer när du bråkar. Wee! Ofta. Så, nu kan det väl inte vara så många kvar på detta stället, eller? Då tänker ni så här, men varför tar du inte bossen nu då, Whippet?
För jag hör ingenting. Jag hör absolut ingenting. Det är bara musik. Jag fattar inte. Jag fattar fortfarande inte varför de inte har... Det är någon annan som bråkar med bossen. Ja. Det var det faktiskt inte. Varför trodde jag det? Där uppe är det någon. Okej. Okay. Upp. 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 Kan vi ställa oss längst uppe här? Hej då. Hållas. Någon som har bråkat med bossen än? Nej, ingen. Okej. Okay. Ska vi bråka lite med bossen då kanske? Bara lite grann. Knocked down. Och så börjar den där andra fighten nu, vet du. När man ska döda alla minionerna. Jag tycker att de här fighterna är lite väl långa alltså. Okej. Okay. Oh my god, nu börjar den, vet du. Full HP igen. Han är så arg nu, va? Oh! Så. Okej. Okay. Färdig. Färdig. Där har vi DMR:en också. Herre min skapare, dig tar jag. Nej. Så. Är vi klara här nu? Nej, men snälla någon. Kan jag bara få... Det här är ju så orimligt. Hallå? Så. Gudars skymning. Okej. Okay. Det känns bra. Men i och med att det känns bra så är det något dumt som kommer hända nu. Jag vet det. Här är väl någon. Ja. Ska vi ta high ground eller? Åh nej. Jesus! That was a close call. Nu är jag uppe i molnen. Ah, nej! Du driver! Islo, pislo. Vi får köra igen då. Så hoppar vi inte på ett av de nya ställena för en gångs skull. Det känns som att alla hoppar där för att det är nytt och fräscht. Och så slutar det med att man får sjukt korta matcher då för att man bara dör. Jag tänkte vi skulle ta och försöka hoppa på... Ett OG-ställe tänkte jag säga, men det är ju inte direkt jätte-OG att hoppa här. Tollas. Oj, vänta nu. Det där var inte en boss. Eller det där var... Fan. Det var ju någon... Det var Medusa. Så dumt det där blev nu då. Beware the goat. Not so much anymore, mister. Okej. Ooh. Gate. Oh nej, jag trodde du hade värsta legendary till mig. Det hade du inte. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Bounces are nice. Bounces are nice. Jag gillar bounces. Ni ser mig inte här. Oh my god. Ingen som ser mig. Ingen som ser att jag sköt ifrån en buske. Okej. Okay. Tänk inte på det. Oh. Vad är det som låter? Jävla, vilken ljudbugg jag har fått. Wee! Vad är det för ljudbugg? Oh my god, kolla här, vet du. Oh my god, det var någon som sköt. Kolla, vet du. Åh, herregud.
Han var jätteglad för att han fick komma och skjuta lite där. Och sen bara dog han på andra sidan. Det var någon som... Det var någon som... Oh. Sluta nu. Jag vet ju att han där snubben med... Zeus Lightnings kommer snart. Och är asförbannad. Oh my god, jag ser ju att det är så mycket folk som är på väg hit. Ja. Yeah. Det är någon som healar här under mig. Jag förstår det. Du fick lite ont. Action. Nej, du healar nog... Okej, du healar nog din ramp, ja. Nej, stick inte nu. Stick inte nu. Vart är du? För jag tycker det är så jävla problematiskt att se vart de är någonstans. Mannen. Kan jag snälla bara få plocka upp den? Oh my god, vad trasigt det här spelet är. Varför är det så svårt att plocka upp saker ifrån de här medaljongerna? De är så svåra att plocka upp. Legit så svåra att plocka upp. Jag fattar inte varför. Jag tycker ju att Thunderbolten är way för OP alltså. Jag gör det. Alldeles för OP tycker jag att den är. Hela momentet man kan få med de här skorna då. Man hoppar högt. Man springer snabbt. Wee! Nästan lite okontrollerbart snabbt faktiskt. Oh my god, vad svårt det var att springa med det här. Ja. Vad är det för loot jag har? Kolla där borta nu. 3, 2, 1. Såg inte en enda människa där, men jag tänkte att det var någon som... Ja, det var det. Det var en där borta. Okej, är det någon som bygger någon skybase idag? Nej, det var det faktiskt inte. Jag ska ta mig en slurk kaffe. Mm. Nice. Hello. Tänk om man hade kunnat öppna den där Pandoras ask. Det hade varit nice. Det bara sprutar ut Legendaries. Okej, så här uppe. Det kan ta oss dit faktiskt. För där kommer nästa cirkel vara. Wee! Wee! Undrar om den andra medaljongnissen också har tagit ett sånt där stormtorn så han vet vart han ska någonstans. Känns som att det är en stor karta kvar för bara 4 pers. Gör inte det? Oh my god. Det är klart. Det är klart att det sitter någon liten råtta inne i... Ja. Jag tänker att medaljongsnubben är där uppe nu. God, jag trodde det skulle vara ett headshot faktiskt. Ja. Yeah. Oh my god, vad hände där? Varför sköt jag där? Don't mind me. Det är bara jag som third party är här. Varför är det 2 pers här? Har han hyrt någon? Jag tror det. Åh, du har 1 HP kvar. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Ja. Åh nej! Det var någon som hade, hyrt dem. Hatar det där. Sluta nu och bråka här. Åh, herregud, varför gömmer du din buske för? Nej! Oh my god! Ett skott till. Jag hade träffat ett skott till, vet du. Eller en salva till. Ah, vad synd att jag förlorar mot en Thunderbolt. Ah, jag säger då det, den där Thunderbolten är... Ja, hör mina ord, den Thunderbolten kommer bli nerfad för den är way för OP. Anyhow, det var en bra match. Synd att jag förlorade mot en Thunderbolt dock. Men som sagt, bra match. Gott och folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp, en liten kommentar och prenumerera så att ni inte missar nästa avsnitt. Så ses vi där. Hej då!